Framtiden, den är full av möjligheter. Nu blir Enskede byskola Innovita skolan Enskede. Jag heter Carola Sandberg och är rektor här på Innovita skolan Enskede. Tillsammans med 27 skolor runt om i Sverige påbörjar vi nu en resa och blir en skola för framtidens behov. Vi kombinerar traditionell undervisning med moderna verktyg som ger våra elever kompetenser för en föränderlig framtid. Vi har valt att kalla de här kompetenserna för Innovita Skills, som består av 3 områden. Här får ditt barn utforska och labba inom olika framtidsteman, som exempelvis välmående i en digital tid eller kanske prova på att göra en hydroponisk odling. Här jobbar vi med ämnesövergripande projekt där eleverna får lära sig att planera, genomföra och utvärdera projektet på egen hand och tillsammans med andra. Inom Innovita skolan lär vi våra elever vikten av en balanserad vardag där rörelse och avslappning blir en naturlig del av hela skoldagen. Har du några frågor om Innovita skolan Enskede? Tveka inte att höra av dig till mig eller till mina kollegor. Vi finns här för dig.